Nu kör vi. Är ni med? We caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Hit me. Why can't you see what you do with me? So if an old friend I know comes by and say hello, would I still see suspicion in your eyes? Hope that our love survives, baby. Well, you know I'd rather tears from your eyes. Just don't let that good thing down, 'cause you know I'll never. Hörrni, är det inte dags att vi tar upp Rickard på scenen så han får spela lite gitarr? Kom igen, skit, sluta nu, kom här nu. Kör 6-8 en gång till, kom här nu. Kom nu. Mina damer, mina herrar, Rickard, det är dags för dig. Your moment. Känner du dig redo? Den översta där, den går i Gustav. Nu har den där och så ett fläktrum. Nu kör vi igång bandet. Go banana! We caught in a trap. Det är så fint, du gillar gitarrer, så jag tänkte på det. Rickard Olsson. Förlåt, bandet! Förlåt! Förlåt!